Vid en undersökning svarar två femtedelar att det ökar livskvaliteten att vara ute i skog och mark. Av de övriga var det en niondel som svarade att det saknar betydelse för livskvaliteten. Hur stor andel svarade något annat? Så om vi tittar på hela undersökningen då, så en hel, så tar jag med två femtedelar. Det är samma sak som om vi förlänger, en hel är ju fem femtedelar. Subtraherar med två femtedelar, då har vi tre femtedelar. Den här tre femtedelar är ju de övriga som har svarat något annat. Men enligt uppgiften så en niondel av dessa tre femtedelar har svarat att det ingen betydelse. Så har vi, om vi förkortar tre med tre, så ett, nio med tre är ju tre. Så har vi en femtondel som har svarat det saknar betydelse. Så frågan är hur stor andel svarade något annat? Svarade kanske, eller jag vet inte. Så har vi en hel, så tar jag med de som har svarat att den ökar, två femtedelar. De som har svarat som har ingen betydelse. Så om vi förlänger den här med tre, och vi har en hel, vi har ju 15 bitar, så 15 genom 15, det är en hel. Så tar jag med 6 femtondelar, så tar jag med en femtondel. Så 15 minus 6 är ju, vad blir det? 9 minus 1, då blir det 8 femtondelar som har svarat något annat.